Tyler Kelleher. Kliver in precis framför Samuel Fagmo och öppnar upp det här för Kelleher! Tillbaka på allvar. Numerärt underläge. Tyler Kelleher. Arjen lidare. Det är ett fynd som Oskarshamn. Finspannen med sig bakom målet. Det är parkerad i blå linjen. Kelleher med skottet och vilket skott sen. Tyler Kelleher kvitterar. Vi har 1-1. När Oskarshamn, precis som Brynäs, gör mål i powerplay-spel. Då är det borta klacken som får ju... till slut. Har det bra spelat? Ja, frågan är, vi har ju kameran rakt uppifrån. Skottläge för Ryan Kelleher! En bogey vidare för Kelleher och med sig Johannes Salmonsson. Salmonsson och det är Kelleher! Hittar passare som gör mål därifrån! Oj, vilket mål av passare som gör ett SHL-debut idag och gör mål i första matchen! Rejält trampat. Oj, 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 lugn nu pojkar. Oj, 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 vad det hoppar till där. Men vad de är aggressiva! Och nu gör det 3-2! Det här är en Oskarshamn som visar en energi! Starkare, men får inte bort pucken. Här är Modigs igen med fin öppnande passning. Och då är det nära. Det är riktigt nära, det är mål faktiskt. Oskarshamn får håll på Holm och reducerar i nummer 1 överläge. Näs igen, Filip Svenningsson, retur lämnas och Niklas Arko där i mål! Och vi känner här på nytt och man utnyttjar det powerplayläge som man får i Oskarshamn. Istället Kelleher skjuter 2-0 för Oskarshamn som leder med 2 måls marginal. Och det är Tyler Kelleher som hittar målet. Fortsatt är pucken i spel och Engsund gör på det viset. Och titta det. Nilsson laddar, får lite pucken. Åh, här kommer målet istället. Passningen framför mål och den sitter i nättaket. Kelleher. Försökte ju göra någonting här, kanske Henrik Nilsson, och det är klapp, klapp, spel! Tick-tack-toe mellan Henrik Nilsson, Taylor Kelleher och Johannes Salmonsson, och möjligtvis då... Våran in rejält också mot Arvid Lundberg, får loss pucken, och då klarar Armanis. Kelleher, men den gången går den i mål! Som Skellefteå visat upp i den här matchen. Sen där är Modig som vill göra mål! Brynäs aggressiva i boxplayet där. Försöker komma åt men lyckas inte. Här finns ett bra läge för Oskarshamn att kvittera. Filip Engström, 1-1. Kunde kvar av utvisningen. Nu är det fullt manskap och då kommer den passningen i mål! Filip Svenningsson, Kelleher på nytt. Isak Pansare står skott redo, men där kommer
Bengtsson som tittar upp i taket och Kelleher på nytt. Hitta den passningen och vilken räddning! Robin Jensen på Niklas Harts avslut. Reichenberg finns på bortre. Finspannan istället. Kelleher igen. Där hittar han Reichenberg. Formationen igen som vänder på spelet. Pispanen för Kelleher. Kelleher. Det ser han och så är det här. Harper. Det är Kelleher. Han är snabb. Han är riktigt snabb. Han kan inte överlista Furkö. Varg där som tappar puck på offensiv blå. Kelleher. Ristan är stått här på fram till Kelleher. Kelleher! Utvisning. Det är en slashing. Lyfter in den till sig själv. Ja, Kelly here! Öppnar för Salmonsson. Upprinnelsen. Simon Robertsson var på Kelleher. Här kommer Salmonsson. Passningen för Kelly here! Men titta Dominik Furch. Här Kelly here! Jättemöjlighet för Niklas Hart. Och Rautio, välkommen in i matchen. Öppnar upp istället här. Arsi Pispanen som söker mellan benskydden på Niklas Rubin. Ja, nu är det farligt i Brynäs. Helt öppet läge nu för Oskarshamn. Och här försöker man att spela istället för att skjuta. Han skulle gått på eget av. Tichare där, Kelleher är det lika så. Ja, väldigt, väldigt big. Bode hittar för Kelleher så spelar han för Pispanen. Och så är Andrén. Passningen för Pispanen. Pispanen för Kelleher gånger två. Men då klarar Brage. Kan det vara så här kanske? Då kommer avslutet och tre. Skymmer framför Lars Wolden. Vi ser det. Kelleher och Pispanen. Spelat Oskarshamn 2-0. Riktigt snyggt spelat. Alexander Reichenberg har gjort sitt första mål för Oskarshamn. Där är smålänningarna utökar här i powerplay.